Tjena! Dag 8 och jag är inne i bilen för att jag ska försöka få den här stolen. Ella stol alltså, för att vi flyttar den hit bak. För att Elias och Alexandra skulle åka med oss, vad heter det, då till hopplopp. Men jag fattar inte hur i helvete den sitter. Hur ska man få ut den här då? Aha, där. Okej. Okay. Ja, vi får väl se hur det här blir. Hej! Är det någon liten flicka som är där? Hej, hej! Ja, jag uppdaterar er sen. Kolla min frilla. Så jag var snygg. Hur det går. Nu ska jag försöka krångla mig ur. Jag sitter på Sebbes stol nämligen. Hej då! Hej, alltså jag fattar ingenting hur jag ska kunna sätta fast den här stolen, men jag ska försöka. Och så försöker jag inte att mona. Jag kanske ska sätta den här. Så. Ella, nu får du vara lite försiktig. Så vet ni, jag hatar såna här saker när man ska flytta på grejer. Vad är det? Titta, här är en apa. Oj! Och Ella blir ju direkt arg för att jag blir förbannad. Hon känner min, vad heter det? Vad heter det då? Aura, fan vet jag vad det heter! Men jag är typ på jättedåligt humör idag också. Jag har typ skrikit och vi skulle ut och åka pulka på förmiddagen. Och nej, det blev ingenting utav det. Nå! Nu kör vi på den här stolen i alla fall. Såklart allting ska fastna här. Så. Och nu är allting såklart åt fel håll här. Så hur i hela friden ska det här gå då? Meningen var att Alexandra skulle komma hit och hjälpa mig idag. Men nu har hennes son blivit magsjuk så att de kunde inte komma. Och ja, jag vet att stolen inte ska vara åt det här hållet egentligen, men nu är det så att vi har så. Och vart ska den igenom liksom? Det här var typ den dummaste stolen jag någonsin har sett. But I don't get it. Jag måste fixa det. Och så pausar vi lite. Vi kollar hur det går. Hej. Här ligger vi på golvet. Och så kommer linslusen. Ah. Här är vi. Sebastian har precis gett mig lite massage. Och det gick sådär och sätta den där, vad heter det, bilbarnstolen. Alltså jag är så trött och det är så stökigt överallt, kolla det är så typ saker. Huset! Så att, imorgon är ungarna på dagis och får jag väl städa en gång till. Det är väl typ det man gör nu för tiden, städar, lagar mat, tvättar, sover, om man ens gör det. Så var det. Ska vi leka tillsammans här istället? Tillsammans. Där, pip. De misshandlar mig. Ska du säga godnatt och tack för att ni kollar. Tack Nicola. Aj, inte min näsa.
Yeah.